Lomma kommun är redan idag en mycket trygg plats och så vill vi att det förblir. Och det kräver att vi är förutsägande och tar eventuella risker på stort allvar. I samband med att vi får pågatågtrafik hit så gäller det att vara proaktiv. Och just på denna plats vid Lomma station här vid gång- och cykelvägen under järnvägen vill vi satsa på kameraövervakning. Det kommer också finnas kameror runt stationsområdet. Allt för att alla ska kunna känna sig trygga när man rör sig till och från stationen. Sannolikt kommer vi också se på andra platser i kommunen där vi ser att kameror eventuellt skulle då kunna öka tryggheten för alla. Trygghet handlar också om att man ska kunna röra sig i trafiken på ett tryggt sätt. Att man känner sig trygg. Därför satsar vi stort på att göra våra cykelvägar än tryggare. Bland annat vid 12-vägen, korsningen Västkustvägen 12-vägen, bygger vi om så att alla ska kunna cykla mellan Bjärred och Lomma på ett tryggt sätt. Men vi ser också över till exempel Lomma hamn där trafiksituationen behöver förbättras. Inte minst under de veckor på sommaren när det är som allra varmast och vi får många badgäster.